er och välkomna till en rensar video, packvideo. Jag vet inte riktigt vad jag ska kalla det här, för att alltså våran flytt kommer ju vara lite intressant, för att det är inte så att så som kanske man brukar göra att man verkligen packar ner allting och flyttar på några dagar, utan detta kommer ju ske under en vecka, för vi ska vara ute. Ah, nej, skit, jag behöver inte gå igenom det. Jag vet inte vad det där var för intro. Men jag vet knappt själv, för det är så himla oklart här. Eller, det är inte oklart. Skitsamma. Jag ska helt enkelt ta och börja plocka ner saker som inte behövs stå framme, helt enkelt. Och jag ska börja rensa lite. Jag tänker att det är lika bra att sätta igång nu när jag har en dag där jag inte kommer göra någonting annat, för då slipper man göra det sen helt enkelt. Så att jag kommer nog flyga och flänga lite i lägenheten, eller runt i lägenheten här, olika platser, plocka ner saker och så. Och vad jag tänker det är att jag ska göra en låda som ska vara loppis, för att Karls föräldrar tror jag skulle ha någon loppis eller någonting. Så då tänkte jag att då ska jag göra en låda med saker som vi inte vill ha kvar. Så att alltså våran lägenhet, den kommer liksom nu under resten av månaden vara väldigt ful och stökig. Det står saker överallt, men det är så det är när man ska flytta. Men jag tänkte att jag tror att ni gillar rensningsvideo, så därför tänkte jag att jag skulle göra den här. Japp, nu står jag skitkostigt här. Förresten, jag har faktiskt ett samarbete nu under 3 månader med ett företag som heter PFG Stockholm. De har så här skitnice smycken, både sådana som är lite mer så här klassiska, stilrena, men också sådana som är lite mer unika, vilket jag tycker är kul. Och jag ska nu ta och visa ett armband lite snabbt, för jag tycker att det är så himla, himla fint. Ser ni? Alltså det är massa, det är liksom blommor på det. Lila, rosa, blå. Passar verkligen min stil. Perfekt. Och så kan man verkligen layera med massa smycken. Och jag har faktiskt en rabattkod, och det är Lisa20, som är 20% rabatt hos PFG. Och det här, alltså det kostade 249 kronor. Och tänk då med en rabatt på det. Hur bra? Jag lägger en länk till det här armbandet i beskrivningen. Ja, men vi tänker att vi gör så att vi börjar med att plocka ihop lite som ska bort till loppis helt enkelt. Jag tror att det blir bra. Nu ska vi se, hur 17 gör man det här? Åh, hjälp, jag kommer inte ihåg. Åh, hur gör man? Så, okej. Okay. Alfons. Ja, nu har vi honom där. Så, vi har en låda. Ja, vi börjar väl här då. Den här ska vi inte ha kvar. Den här ramen, den ska vi inte ha kvar. Det är de här som vi, alltså spraymålade, men det blev inte så bra. Så att jag har gett upp på dem. Då tänker jag, då kan vi skicka dem till loppis. Och ifall någon vill ha ett DIY-projekt, here they go, 'cause I'm not gonna do it again. Men jag ska ta ut postern. Alfons, alltså du är så fruktansvärt söt. Jag får nästan typ fixa en låda som han kan sitta i. Alltså han är verkligen besatt av lådor. Jag vet inte varför. Men lille gubben. Jag måste lägga i den här, förstår du? Samma sak med ramarna som är här på väggen. Ja, det är samma som vi spraymålade, men det blev inte så bra. Så att jag har ju köpt nya. Vi var ju på Ikea nu i min förra vlogg. Och där köpte jag nya guldramar. Så att de här ska jag nu ta ner. Helt enkelt. Och det är liksom, det är lika bra att ta ner sånt här, för att det är bara prydnad och ja, i slutändan, alltså det sista vi ska ha kvar är bara det nödvändigaste. Och så måste vi ändå fixa till med hålen. Vi ska även ta ner den här spegeln, men den är så fruktansvärt tung så det kan inte jag göra själv. Och där måste vi även spackla igen, för att det är en betongvägg där som vi har vad heter det? Borrat i, så att det måste vi fixa. Men nu så ska jag ta ut postersarna ur de här, men i den nya lägenheten så kommer vi ha de här postersarna här, de är skitfina, jag gillar dem verkligen. Thank you.
Okej, jag har fixat till en till låda. För då tänkte jag att då i den ena lägger jag i dekoration och sånt som vi inte vill ha kvar. Och i den andra så lägger jag i sån dekoration som vi vill ha kvar. Det blir bra. Den här då, tänker jag att jag ska ha med mig, men jag vet inte om jag vill ha den. Så jag tar med den. Sen får jag se hur det blir i lägenheten. Ljus och sånt. Det kan man ju också... Jag tänker att jag kan ta och packa ner det faktiskt. Jag ska visa er, för att jag har ju massa ljus och sånt i köket. I den här lådan har jag massa ljus. Ser jag undrar vart locket är till det ljuset som är där ute. Men jag tänker att det här kan man ju packa ner. Dock, jag är väldigt rädd om de här ljusen som är såna långsmala, ni vet. Jag har här också. Så jag tror jag väntar lite med dem kanske. Ja, det är nog lika bra. Jag kan ta en påse och lägga alla de här små i. Det är sådana Yank Candle ljus. Jättebra är de. Jag tror att det här räcker. Så, och sen så de här lyktorna. Eller den här kan jag faktiskt ha kvar. Den är lite fin ändå, så här ljus, lite här concrete, vad heter det? Concrete, jag vet inte vad det heter. Men den här ska jag ge bort. Det där var ingen bra idé. No. Sen också i köket, det kan jag faktiskt också ta och packa ner. Det är att jag har de här ljusstakarna. Jag har fått frågan om de här, de här är från H&M Home. Jag flänger ju verkligen runt här, så att jag ber om ursäkt om ljuset, men jag hoppas att ni förstår. Här, två olika storlekar från H&M Home, skitsnygga. Så de ska jag packa ner. På köksbordet så har jag de här. De är från Mio. Så de ska jag också packa ner. Sen så har vi ju tavlorna här över. Alla ramar så ska jag nog ha kvar. Sen får jag se lite hur jag bygger upp det med tavlor när vi väl kommer på plats. Men jag har kvar allting så länge. För att de här guldramarna, de är fina, de är ju från Decennio. Så jag tänker att jag tar ner de här också och ställer undan. För här också måste vi kolla över hålen. Se för att vi måste spackla och sådär. Det känns faktiskt väldigt skönt att göra detta nu. För det är så mycket som måste göras och beställas och allt sånt där. Så att ja, vi kommer ha tillräckligt att göra med... Flytta när man närmar sig, så jag tänker att du är lika bra att sätta igång nu, eller hur? Här i köksfönstret så har jag en lampa. Den här, som jag ska ta med. Här också en vas. Den ska jag ha med, tror jag. Ja. Och blommorna kan jag Alfons ta med. Men jag vet inte helt hur jag ska packa de här än, så jag låter dem vara tills vidare. Sen så också, jag ska köpa sånt här inslagspapper som man slår in sånt här med. Men jag har inte gjort det än. Så att nu jag ställer dem i lådan, men sen kommer jag fixa till det sen. Lite snyggare. Alltså vad jag har insett nu med att flytta med en katt. Alltså det kommer bli en kamp. För att han, som jag sagt, alltså han är besatt av de här himla... kartongerna och vårt hus kommer vara, eller lägenheten kommer vara fullt av det. Nu ska ni få se. Det är lite kul här för att, oj, här var det påsar. Den här, den är lite speciell för att här har jag liksom under tiden liksom jag har känt Karl har jag liksom smygit och liksom stoppat undan saker som jag inte tyckte varit snyggt. Så att här inne ligger en massa som ska ut. För jag har gömt dem här. Helt enkelt. Vi har ljus. Här är faktiskt muggar och sånt. De har jag lagt där. Jag vet inte varför. Kuddfodral. Ljus. En gammal grej och papper på. Lite så här för lykter. Fast man kanske jag kommer vilja ha. De är färgglada. Nej, de har stått här i så länge. Nu ska vi inte vara såna.
Alltså på den här korta stunden ändå som jag hållit på så har jag gjort så mycket grejer om man tänker efter. Jag har fått ner så mycket, jag har rensat så mycket, tavlor och allt är nere så att det känns verkligen jättebra. Nu så ska jag ta och fixa en lunch till mig själv. Alltså det är så mycket disk. Jag måste fixa en lunch till mig själv. Sen så tänker jag att vi ska fortsätta och jag ska gå igenom handdukar och såna där saker för att det är... Carl har massa gamla handdukar som är typ alltså delfiner på och sånt där. Så att när vi var på Ikea så köpte jag flera så här stora vita och så. Så att det ska byta ut, alltså de är så många gamla. Samma med lakan, det finns många som är såna där för ensäng. Vad heter det? 90 sängar och sånt där. Som inte vi behöver. Okej, lunch har jag i magen. Tog även lite chips som efterrätt. Helt rätt kände jag. En fredag som denna. Nej, men nu så ska jag ta och sätta igång och bara köta på det sista jag tänkte för den här videon. Och det är då, längst bort här så har vi ett skåp med handdukar och lakan och påslakan och sådär. Så jag har tänkt att gå igenom där och rensa ut det som ska ut och lägga i en påse. Alltså det är mycket som är alltså, så himla gammalt och äckligt så att det ska ut. Det som vi ska ha kvar, det låter jag vara kvar i skåpet än så länge. För att vi behöver ju fortfarande använda de grejerna. Sen också så ska jag ta ett titt lite i de här luckorna. För att där har vi typ så här lite prydnadskuddar och sånt. Men vi har typ insett när jag typ kollat runt här lite i våra luckor och skåp och sådär. Att vi har inte så mycket grejer som jag trodde faktiskt. Så jag tror att det kommer gå rätt bra den här flytten. Det är inte så mycket att packa. Säger jag nu. Det återstår att se. Men man ska vara positiv. Det ska man. Jag ska börja tänkte jag att kolla i de här skåpen här uppe. Då ska vi se. Oj, hjälp. Ja, som jag trodde. Här, prydnadskuddar. Oj, nu är det inte ens i fokus. Hallå? Där, hej. Prydnadskudde. Prydnadskudde. Oj, där, den vinglar. Och prydnadskudde. Sen så har vi här ett överkast. Det ska vi inte ha. Det här är innan min tid. Sen så är det typ lite annat här, men det får Karl med. Jag vet inte vad det är för grejer. Det är hans skit. Här i... Vad är allt detta? Ja, här har vi... men vad är detta? Är det här en madrass? Ja, det är återigen. Karl får hjälpa mig här. Och hjälp. Alfons ligger i soffan och verkligen stirrar ut mig. Ja. Vintertäcke och så. Säger man vintertäcke? Och vad har vi här? Också täcke. Ja, nej. Karl, han får göra en insats där och hjälpa mig. För jag har ingen aning om vad det är för grejer. Men då är vi klara där då. Nu ska vi se här. Här har vi så mycket skit som ska ut. Det här ska vara kvar. Då lägger jag det i en hög. Den här, alltså... Titta på det här liksom, det är... Den behöver vi inte. En vit handduk, den kan vara kvar. Här har vi... Det är också en del av Karls kläder i det här skåpet, så det ska jag låta bli. Vanliga, rätt nya handdukar. Också en ny handduk. Vad är det här? Manchester United. Karl 10 år anropar. Vad är det här? Jag vill hellre köpa nya handdukar. Det här är inte mina handdukar. Här. Alltså... Sådär, en hylla klar. Det var faktiskt inte så mycket, det var en hylla. Med örngott och sånt. Och mycket har vi ändå köpt. Det här exempelvis. Det är rätt nytt. Och här också. Rätt nytt. Jag tror att det här är typ ett lakan för typ 90 sängar och så. Och det är faktiskt bra att ha kvar. Ifall någon ska typ sova över och sova på soffan. Sen så alla de här, det är för... kuddarna. Nej. Allt det ska bort. Gött! Då är vi klara här. Så nu har jag fått bort jättemycket saker. Det känns jätteskönt. Jag måste som sagt fortfarande köpa sånt här papper för att slå in typ prynans grejer. Men det får jag ta någon dag. Ta jättegärna och gilla videon om ni tyckte om den och vill hänga med mer när jag rensar. Glöm inte att prenumerera för att det är jättemånga som kollar på mig som inte prenumererar. Och det är skitsynd för att då missar man ju när jag lägger upp videos och speciellt nu med flytten när vi vill inte missa någonting. Så ta och klicka på prenumerera-knappen om ni inte har gjort det. Och notiser också är bra att slå på.
Så verkligen missar ni ingenting. Men tusen tack för att ni kollade på den här videon. Ni får det så jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hejdå!